oftast så invigs ju större anläggningar, stora solcellsanläggningar eller stora vindkraftanläggningar. Men det här är ju helt enkelt en mikro. Du var ordförande för elnät AB, Mälarenergi elnät AB. Och ser fram emot invigningen av den här anläggningen. Det är de regleringar ni talar om. Det måste vara så att regleringarna gör det lätt för er att göra de här investeringarna. Och gör det lätt för era kunder att göra sina investeringar. Idag vet vi inte ens om vi har solcellsbidraget kvar nästa år. Och det är klart att det är en jättesvår sak att veta om man nu ska göra en investering. Kommer jag kunna få det här delbetalt av samhället eller inte? Vill samhället att jag ska göra den här investeringen eller vill de inte det? Där måste det komma ett slutligt besked snart. Vi får göra någonting.